Musiken kan vara hög också. Garincha! Woo! Känner du Garincha? Välkommen! Välkommen, välkommen. Tack så jättemycket för prenumerationen. Nu ska vi se här. Där har vi den. Med massa gött snackt, Guelmin, en och en halv timme. Det går att klara av snabbare. Absolut. Men jag kommer inte ha bråttom i den här genomspelningen. Så vi siktar på en och en halv timme. Och vi ska framförallt Project Ness, spel nummer 100 av 100 börjar strax. Ja, precis, det finns massa olika. Jag älskar ju den här utsidan. Jag tycker att den här är fantastisk. Den osar barndom för mig. Bästa Mega Man-spelet på NES-vinsten tycker jag är 4:an. Hur är musiken? Hög, låg, etc. Ser det bra ut? Haha, flöffhöve. Vad är min streamtitel? Ja, men det blir bra. Det där blir bra. Vi tar någon feedback där på musiken och sen drar vi igång. Ser ut att vara... Ja, Mega Man 1-omslaget till Nessie är ju snuskigt bra också. Hej, 150 tittare! Välkomna! Välkomna alla till Project Ness-finalen! Vad händer med musiken? Det låter bra. Kanske upp lite. Jag kommer alltid tycka mycket bättre om den långsamma 50-hertz-musiken. Hur mycket jag får veta att det är den korrekta hastigheten så låter det bara fel. Jag tror hela tiden att det är en dold time. Ah, jag förstår. Jag förstår, Burkman. Yeah! Kellogg's! Tack så jättemycket för 100 bits. Jag postar lite på sociala medier. Fula Mega Man boxart-gubbarna. Har jag fått någon feedback på sociala medier om finalen eller? Det ser nästan ut som det. Köttdeg hype Pixstop North. Ja, jag såg Emily. Det var en del notiser. Jag får kolla på det sen. Ja, men då så. Låt det sista NES-spelet. Jag ska bara göra den klassiska resetten av capture card. Det här är ett problem vi har stött på senaste tiden. Tack så mycket, Day X. Vi har Simbo som spelar med mig. Hade vi någon mer som spelar med Mega Man 2 också? Det ser illa bra ut där, ja. Metal Man, va? Jag vet. Va? Nej, får man inte ha mer än... Jag tänkte göra en omröstning om vi skulle börja på. Man får bara ha 5. Ah, whatever. Va, fick man bara ha 5? Skitsamma. Alla bossar med basten. Varför inte spelar ni? Vi kollar hur det går. Jag brukar alltid börja med Metal Man. Bird Hype! Vi ska se om vi kan ta dem alla. Ja, så hade du kunnat... Ah, skitsamma tråden. Man måste börja med Metal. Pa-pa-pa. Nu kör vi, Ricka. Ser skärmen bra ut, eller? Ja, jag tror det.
Alltså Megaman 2 må vara mainstream som fan, men satan i gatan vad bra det är. Hej, jag är cool. Kerstin blir galen av musiken där hemma. Ja, men eller hur, Oddy? Alltså, Megaman 2 håller ju i stort sett Megaman X-klass, kan jag tycka, i så här casual genomspelning som omvärde. Omspelningsvärde. Pew-pew! Yeah, this is a good game, EDC. It's not Megaman 2 on the Game Boy, of course. But for an NES game, it's alright. It's hard to live up to the Megaman 2 on Game Boy legacy. Megaman 2 är generellt mest omtyckt på NES:en, skulle jag vilja påstå. Trean är ju väldigt många som tycker om också. Yeah, Megaman 2 for the Game Boy is absolutely amazing. What a gem. Ja, du spelar trean först och det är din favorit. Ja, jag spelar Megaman 2 först. Vi pratade om det när jag spelar Megaman 1. Att i och med att jag spelar Megaman 2 först när jag var liten, jag trodde ju att spelet hette Megaman 2. Det hette ju liksom inte Megaman nummer 2, utan alltså spelet hette Megaman 2, det var den officiella titeln. Det fanns ingenting annat, utan spelets titel var Megaman 2. Och sen när en kompis till en kompis hade Megaman 1 då, som bara hette Megaman. Jag trodde ju att vi spelade en bootleg eller någonting. Det var ju så här, vad snackar vi om? Det här är bara skräp. Och apropå Megaman och Burkman, Megaman Wily Wars ska ju släppas av Retrobit. På fysisk kassett. Så då tror jag vi spelar Wily Wars burk. Helt enkelt. Mule loves Mega Man 2 Game Boy. It's his favorite. I think that Mega Man 2 on the Game Boy gets a little much... A little much... Too much hate. It's not that bad. Wily Wars and Mega Drive, ja precis. Nej, exakt. Den är dyr, den är ovanlig, den släpptes inte i USA. Så nu Burkman får ju amerikanarna den fysiskt för första gången. Airman lät som en bra plan sen. Mega Man 4 Game Boy. That's my favorite Mega Man on the Game Boy. If I'm serious. Ja, just så var det. Den fanns bara att ladda ner, ja. Kom till sista banan på Mega Man 2. Svårt. När ska jag spela Mega Man fotboll på SNES? Ja, där vet du. Fina grejer. Pixels of the North. Skitspel. Mega Man does. Mega Man 3 Game Boy is the best Mega Man. Four is the best. Mule, for sure. Ett måste i alla samlingar. I cannot do the fast jump like the speedrun strat here. The speedrun strat here is so scary with these enemies. Åh, nu kommer vi till min favoritfiende också. Kolla här nu. Simbo speedrun. Snyggt jobbat. Här kommer favoritfienden. Snart. Kolla nu. Kolla på den här fienden, kolla på den här plattformen. Kolla på den här after eighten som ligger på den här gräddklicken. Erkänna att ni blir sugna på after eight och grädden när ni ser de här plattformarna. Det är ju en after eight som ligger på en gräddklick. Jag har alltid sett det hela mitt liv. Det kan inte vara någonting annat. Ja, Mega Man Soccer.
för att vara Mega Man och fotboll. Så är det helt okej. Nej, off-rate är svingott. Fantasin är inget fel på. Jag kan bara se den där jävla gräddklickarna som åker omkring alltså. Svart kaka med vaniljfyllning. Grädde, absolut. Megamans socker. Det verkar som att dyr och hallucinier. Yeah, det är så väl. Och så måste man hoppa så här. Så han är lite busig Megaman. Det här är så här tvångstankar när man spelar det spelet. Man kan inte gå här, man måste hoppa så att... Fuck. Tack. Grus och Kellogg's. Bitsen. Oh, jävlar. Mera, what the fuck. What the fuck. De här finerna tyckte jag var skitsmå, eller skitjobbiga när jag var liten också. De här som står och blåser i plattformarna. Det var en sån konstig fiende. Det är klart att Kellogg säger what the fuck när Hiro säger after eight med grädde. Så är alltid redo. Den här är ju bara tanka. Nej. Hallå Airman, du samarbetar inte just nu. De där killarna som blåser bort ser lika ibland ut som The Duke. Ja! Faktiskt, Buckman. Dåligt med både After Eight och grädde tyvärr. Varför har så att jag kan sitta i soffan och Emily kan göra dem i köket till mig. Och så kommer de så här. Så är det ungefär som Homer när han är i rymden. Na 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 na. Na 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 na. Det kan vara vispen också. Nu blir det rövkrig här. Nej, sånt där tycker jag. Sånt där, det är snuskigt. Och Johan, jag har aldrig förstått mig på sprutgrädde. Det är bara äckligt. Vi kan väl ta bubblan. Ass! Nej, jag dricker inte Dr. Pepper så mycket nu, vet du. Golle, men det står iskall öl i kylen och väntar. Yeah, grus! Tack så jättemycket för bits and pieces. Ah! Grodjävel efter mig. Alltså, hur snygg är inte bakgrunden här? Och hur laggar inte nässen? Det är de två viktiga aspekterna här. Pistonhead tror jag det var, Kerstin kanske. Tack för bitsen, Kellogg's, Trollbesök, Grus Ove. Kellogg's, Mingert, Grus, Emil Andres, Trollbesök, Hellan. Slå aldrig fel med blurry bild när den där bakgrunden dyker upp. Ja, jag har sparat en öl till creditsskärmen. Sista bitsen, tack Grusbyggen. I must be out or I pick up the phone. Where could I be? Believe it or not, I'm not home. Oj, Nightbot. Är det någon som är full ikväll så är det Nightbot. En RIP stream feed. Yeah, sorry. Sorry, Mo. Jag kan byta till Metal Blade, men jag gör det.
pictures taken instantaneously. I'm a photographic genius if I do say so myself. Men alltså, ja. Det borde nästan finnas. Fuck. Smirnoff Ice. Inte dåligt för Tommy. Airman är lättare med basten. Du ligger efter. I Bloody Candy. Welcome. Bitbuzz, Chef Dragon, Storfmus. Jedi Bacon is back. Bilden på fisken i Nintendo-magasinet. Ja, precis. I knew it. I always die here. God damn it. That's why I changed to the Metal Blades. I always die here. Bara. Krabba. Jag tror man bara ska springa där egentligen. Men jag är sportslig. Jag låter de som spelar samtidigt ta ledning här. The Rock Lobster of Death. I think it was the crab man from the fish doesn't respawn. Huh. That's news to me. Jag hittade en spindel på anabola i tvättstugan. What the fuck, Kerstin? Jag får alltid tänka mig att hoppa, ja. Everybody had Rock Lobster. Okej, nu kör vi. Ah! One up. Älskar Twisterglassen men hatar ingefär. Ah, spännande, Jedi Bacon. Det ska bli roligt att höra. Han här är pissenkel med Metal Blade. Kan vi ta han utan Metal Blade? Den hade inte dött av ett slag. Ja, det är framförallt man kör normal mode, Burkman. Att kalla någon för Bubble Man som barn var en perfekt insult. Varför det? I love the buzzer only buzz kills. Yeah, Spelinnea in chat said, why don't you do buzzer only? I'm gonna try and do buzzer only as long as I'm having fun with it. I might change it. Oh, we got Storfmus. Don't spare the Storfmus percent. Do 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 do. I'm not killing them. Ah, Woodman's. Woodman's music is bra. Husmakan, tack så mycket. Nej. Vi måste lura dem. Nej, fan. I won't kill them. No. God damn it. No.
Gorillorna dödar vi. That's fine. Tack för vitsen. Osmakad trådmusik. I haven't seen this level played in a proper way. Yeah. Luktar 4% som glassen, smakar typ 2% ungefär. Förväntar mig mer. Läskig med stormus musiken. Lars Oskar, ja. Pixel. Jag tycker den smakar mer och mer ungefär ju mer du dricker den i hela veckan. Om du verkligen tänker på ungefären så kommer du... Kommer du känna den mer och mer. Här kommer de menlösa finerna i spelet. Okej, han ägde mig. Se vad de säger. Om dig Celsius. Vidrig eftersmak. Lars Evert. Kerstin vet du. Oj, indiv. Bam-param-bam-param-param-param. Vi tänkte inte ens på att vi hade en Celsius här. Nej, alla är på Celsius idag. Love is in the air, jag är rospiggen. Och jag fick höra att jag hade dissat Emily förut också. Jag hade inte ens sett vad hon hade skrivit. Tänk att ändra hundratals timmar och bygga strutsrobotar. För de ska bara hoppa över. Ja, jag vet. Tanken med de spelen är väl att du ska hoppa in i dem. Att det är det som är twisten. Ora, det blev en kram. Det blev en puss också, Celsius. Du kan vara lugn. Hur ska strutsrobotar annars inte gå sönder? Ja, för... Jag går fel här nu, eller? Nej, jo. Tjena, Tipex! Tack för biten. Ja, då kan jag vara för att frakta saker, det är sant. Nu tänker vi utanför lådan här igen. Kan vi ta den där one-upet med någonting? Jag vet inte vad vi har för items. Vi har två. Ah, men vi... Kan man inte komma upp där med den? Åh, det kan vi. Nej. Där har vi... Nej, vi har inte plockat den där än, va? Nej. Alla fina har namn och syfter i Mega Man. Ja, men precis. Scan... Ja, men jag ville ha den där one-upen. Det kraschar precis, säger Emil. Egoelmin är sugen på chips. Den ligger i soffan. Du ligger i soffan i vardagsrummet. Nu skulle de haft en sån här propeller som... Som chokladbiten hade. Det hade varit något Egoelmin. Ja, Flashman-låten är riktigt... Nu när jag tänker efter så är det nog den här jag börjar med som liten. Vi tyckte att Flashman var enkel när vi var små. Jajamän, Mr. Fizz, tack så jättemycket. Lycka till på streamen själv. Och tack så mycket. Det är två sköna milstolpar att pricka av här ikväll. Zabapaparara. De här hoppen
kunde jag aldrig klara av när jag var liten. Det här var min bane of existence när jag var liten. Jag fattar inte hur man skulle klara av de här hoppen. Skönt att man har blivit bättre i alla fall. Vilken är det svåraste Mega Man? På NES tycker jag trean är svårast, för den är så jäkla lång. Men så... Köpte chips med brynt smör. Lät högst oklart. Ja, men det... Jag och Emily köpte någon sån här salted caramel chips i julas. De var jättevidriga. Ja, men eller hur, Olof? Jag säger samma som du där. Vilken Mega Man var det du körde? Det var Mega Man 2 på Game Boy. De var nice, tyckte Goelmin. Bryn, men det är alltså, jag förstår. Oj, El Greenery. Tack så jättemycket. 1500 bits. Tack så jättemycket, El Greenery. Välkommen som en ordentlig chattdrake. No, vi säger Grisova. Ska bara se, jag har fått ett Discord-meddelande. Jag ska bara se så det inte är något rörande streamen. Det var rörande streamen, men det var inget som behöver attendas till. Honey Butter Chips, ja, det kan jag tänka. Critical hit, verkligen. Nej, men tack så jättemycket, Al Greenery. Äpplepaj chipsen. Jag tror aldrig jag åt dem. Det låter ju helt okej ändå. Crasher man nu? Grushuvud Tippex, tack för bitsen. Den här låten hade jag som ringsignal på min Nokia 3310, tror jag att jag hade. För mig att det var den. Ja, men de julchipsen var ju salted caramel, va? Nej, Burkman. Jag vill inte ha 150 assbits på raken. Ja, jag tror jag hade. För 3210 var ju den som typ alla hade. Men en sån hade jag inte. Jag köpte typ 3310. På näst sista bossen så startade ditt NES om dig. Vad säger du, Cindy? Så bara för att du låg före så kraschade spelet. Men ja, det är ju bara att ta ett password. Deciliterchips. Typ i Simbo, men tur att det finns lösenord. Klassisk Nessia. Ja, men exakt. Fast jag programmerade dem själv i någon sån här... Telefonen hade ju någonting du kunde programmera. Så då kunde man köpa... Nej, man kunde gå och kolla på... hemsidor. Hur man skulle programmera in de här låtarna. 3510 hade mittis. Ja, precis. Då knappar jag in låten not för not. Minns när jag tog bort den funktionen som man inte kunde göra i den här, precis. Det var lost revenue för dem. Vad är bästa tipset för en som är nybörjare? Kass på Mega Man, fråga åt en kompis. Är din kompis Rimfrosten, som uppenbarligen inte är du, genuint intresserad av Mega Man och inte bryr sig om liksom spoilers på vilket vapen som är starkt mot vilken boss, kolla upp det till att börja med. Kolla upp bossordningen. Det är ju en Google-sökning bort vad folk rekommenderar. Och börja med Mega Man 2 på NES. Det finns ingen anledning att börja med något annat. Om man är nybörjare i Mega Man-universumet.
Na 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 na. Ba-pow! Ah, nu! När... vad heter det? När Crashman är död här. Så ska jag ställa en fråga. Nej, den där vill vi ha. Du var musikalisk, så du fick göra det på rasterna. Kommer ibland... Vad coolt, Rickard. Tack då, det börjar min kompis på Mega Man 2. Och kolla upp rekommenderad bossordning. Det finns ingen anledning. Om man tycker de är svåra och sådär, och sitter och lista ut det själv. Utan... ja, där var e-tanken. Jag visste att den var någonstans. Den kan vi inte använda där, va? Nej. Shabba-dabba-dabba-dabba. Mega Man hade... ja, men då får du spela det där arkadspelet ju. Ah, bra Celsius. Fan, han här leder ju ihop i racet. Ja, där är mitt... jag missar ju. Nej, Crashman, nej. Ja, jättekul, Emily. Ass, jag grus, Ove. Ah, jag ska kolla Burkman strax. Men... Vad är det ett problem med Crashman? Så går det. Fletcher ska spela Mega Man 2 på Steam. När man swishat någon och får den gröna betalningen bekräftad, ska man trycka på den. Det är 9 fasta toner placerade på skärmen, såsom positionerna i en joystick. Klick i mitten, mitten, vänster, mitt i tempo. Jaha, så har man en farm... ja, okej. Okej. Nu förväntar jag mig... att chatten bara fylls av svar. Hur många har spelat Mega Man 2? Och hur många har klarat av Mega Man 2? Innan vi sätter igång nästa boss. Spelar alltid Imperial March. Grusov har spelat. Och klarat av. Fletcher har spelat. Tidian. Har klarat Mega Man 2. Emily. Har nog inte spelat det. Trollpsnick har spelat. Minns inte om jag klarat av det. Bearman har spelat och klarat. Celsius har klarat av ofantliga gånger. Rosbyggen har spelat det som liten och klarat. Day X har klarat det. Kassettband har inte kört det eller klarat av det såklart. Nej, det är svårt att göra om man inte har spelat det. Queen har spelat och klarat. Putte har spelat men ej klarat av. Guelmin spelat, ej klarat. Smash har klarat. Al Green har kört Mega Man 2 på NES, aldrig klarat av det. Wunne Lipton spelat, aldrig klarat. Siba Erik spelat, klarar inte av spel. Just det, Siba Erik, det är så du gör. Då får du klara av det här ikväll. Retro Comic ut flera gånger och klarat av det. Grusuve, tror du var hemma hos Kellogg. Slusk för han har spelat och klarat det många gånger. Och det är Slusks absoluta favorit när spel. Belysning har spelat och klarat. Traxan har varvat det flera gånger. Mickis har aldrig spelat Mega Man. Weird Wolf många gånger. Golle har spelat och klarat det som skitunge. Tipex har spelat och tror att han har klarat av det. Mechalico många spel inte klarat. Vincent spelat inte klarat. Pixelloppet nog inte klarat. Det är bara streama Pixelloppet nog. Olof har klarat av det. Wesper har spelat och klarat av det på PAL, så det är så. Speedman har klarat av det ett gäng gånger. Robello har spelat och klarat. Simbo spelar det nu. Kim Hopp har klarat det flera gånger. Stefan Söderberg har klarat det. Rimfrosten har inte... Rimfrostens kompis
har inte spelat det. Aginamist. Spelat, inte klarat. Tyro spelat och klarat i min yngre år. Resnohead klarat alla till NES. Lika bra allihop, frågetecken. Ja, fyran är ju bäst Resnohead, det måste jag säga. Fletcher har aldrig klart av Mega Man 2. Pixel of Norris och Emily. Då har jag fått en lång lista, ja. Apan skriver, klart man har klarat det. Vi sparar skitknäcksman till sist där. Meat Hand. Det här var ju också en bane när man var liten. Ska se om jag kan klara av det utan item nummer 2 här. Item... Ja. Den här banan var ju orimligt svår när man var liten. Burka klarat av det på både normal och difficult. Ja, jag har nog aldrig klarat det på difficult. Jag vet. Crash igen då. Lika... Ah, ja, inget fråga. Ah, ja, nu är jag med. Nu är jag med Resnohead. Du gillar alla Mega Man NES lika mycket. Hellan, jag och mitt spelande skete sig ikväll. Men detta var mycket trevligare. Har jag helgen att spela? Ja, men då så. Skönt att njuta av finalen här i lugn och ro, Hellan. Som ung är det rätt om Mega Man 4. Sålde det högst. Ja, men det förstår jag, Olof. Vad säger du, Rickard? Jag har klarat av det med både Save States och Game Genie. Ja, musiken är jättebra i det här spelet, Ingrid. Vi får se om du gillar Wily 2 här sen, som alla älskar. Wily 2 är så omtyckt att man nästan är trött på den. Nej! Ska jag vara helt ärlig? Jag tror aldrig jag har gjort det här utan item nummer 2. Så nu kör vi. Hallå? Ska man behöva vänta så länge? Det är den här versionen de har bytt mot Golden Tower, ja. Ja, vi... Jag vet inte någonting. Det börjar ju bra, Putte. Asså! Yeah, I just said i Bloody Candy. I don't think I've never done this without item number 2. Some... No, come on! That's a Kaizo block! God damn it! Snabb koll, kan jag missa något? Ej spelat 3. Spelat ej klarat 11. Spelat klarat 23. Snyggt rusbyggen. Det är mycket statistik i afton. Nah, come on. We gotta do it. And now? Holy crap. This is hard for real. Du har kvar, ja, det är samma kassett som när du växte upp på Whisper. Det går aldrig, Rickard. Nej, jag tycker den är skitskön, Kerstin. Den är asnygg. Jag vet, man ska, men jag vill se det här någon gång i mitt liv. Hur gör man nu då? Hallå? Nej!
Ja, det extra livet är elakt att se. Vill du förklara vad du har vunnit för någonting? Jag har vunnit en storpmus helt enkelt. En storpmus? Och vad är då en storpmus? Ja, det är en stor fladdermus. Det är en stor fladdermus. Ah! Nej, vad händer? En, två, tre. En, två, tre upp. En, två, tre. Ja. Det ser ut som Silver Surfer. Budgetversionen av Robocop. Ja, det är boxelblock här. Jag hade hoppats på lite random one-ups av de här. Av burk här som är ute och svävar. Nu ska vi visa nytt Dragon Quest. Jaha, i main-serien eller en spin-off? Storfgolf, ja. Tjena, GVP. Nej, vi kör normal, det är det som... Det är det vi uppväxte med. Det kändes logiskt. Jag har typ tagit bossarna... med basten. Säkert main, det kommer vara, det kommer ju en spin-off snart. Ja. Kul! Men jag har dött på de här blocken här, jag ger väl. Två gånger, va? Jag har aldrig klarat av det här utan item. Jag har nog aldrig försökt att klara av det utan item nummer två. Så varför inte? Fan, jag glömmer bort den där. Det är vid pipen, måste jag hoppa rakt upp. Och så hoppar jag för tidigt. Ja just det, Japan får ju dem så jäkla mycket tidigare. Vad tänkte de med när de programmerade det här?
Och nu är du på riktigt. Nu kan vi ju dö när som helst. En, två, tre. Eller hur man kan. Men ingen gör ju så här hos Mackan. Ingen någonsin har klarat av det här utan item nummer två. Det är inte meningen att man ska klara det utan item nummer två. Ett ex kvar. Ja, Arcade Dreams börjar ju sälja det också. Vi skulle ju gubbspela det här idag, så det tog tid att spela. Jag vill ju klara av den där jävla hoppen. Ah, samlandet, Johan. Samlandet av kassetter. Tjena, tycker välkommen. Nu är det här en grej. Nu måste jag klara av det här. Jag tänker inte ge mig. En, två, tre, hopp. Aje. First time, boys. World first. Famous first try. Hur är ljudet i Evercaden? Okej. Precis som resten av produkten så är den okej. När jag ser Heatman så tänker jag alltid på låten. Han har en låda på magen. Jag vet inte varför jag gör den kopplingen. Okej is better than okay. Du. Varmkar och boogie, Heatman. Det gillas inte av lagen, skrivs liksom. Get your weapons ready! Kolla här då. Är
Är det någon som håller med mig? God damn it. Det fick man inte ha när det var inte bra. Att ha en låda på magen. Alltså jävla. Jävla quick man. Jag kommer skrika. Tjena Arcadians, välkommen. Välkommen till Project Game Boy och NES-finalen. Vi snackade nyss om att du har börjat sålt Evercades. När vi fick lite snickisnack här på Hitmans bana. Sista Game Boy-spelet som kom till Norden är avklarat, avprickat. Den är jag stolt över. Och nu jagar vi det sista NES-spelet på chattens topp 100-lista. Och vi ska slåss mot Mr. Quickman här strax. Brukar vara Hitman som hade lite problem. Hoppas allt är bra med dig, Arcade Dreams. Back in the day så började jag ta Quickman först bara för han var svårast. Det var kul att spela alla banor med hans bumerang. Ja, det är... Jag håller med dig. jag skulle ta bort den här. Den här skitknäckten. Vet ni vad Man of Mars har döpt den här filen till? Jag har aldrig tänkt på det här. För jag ser ju filnamnet i OBS här. Den här filen heter 3-inch skit. Hur kul hade han när han döpte den filen? Oh my god. Jag bara, vad är det här för någonting? Aha, 3-inch skit. Tack Man of Mars. 3-tumsskiten, ja. Arcadian-streamen, yes, det stämmer, vi håller på att bredda sortimentet. Generellt, Evercade först ut breddspel imorgon, sen rullar det på. Bra, bara bra här annars, gött att höra. Ja, vi satt en timme och snackade statistik och grejer i Project Game Boy. Bästa spel, längsta spel, kortaste spel. Allt möjligt. Så det finns... Det blir en episk vod att kolla på i framtiden. Men det var ju... Nej, jag har klarat det många gånger. Ja, precis, det förstår jag slusk. Ja, brädspel är spännande. Skit i sketch. Ja, exakt, Johan. Eftersom att Man of Mars har gjort skitknäkten, eller han har designat den efter min idé. Han hade väldigt svårt att uttala skitknäkt. Men han förstod till slut att han kunde uttala det som wheat bread. Skitknäkt. Wheat bread. Så det var så han förstod hur han skulle uttala det till slut. Jag döpte den till lag först. Lag. Ah, nice. Arcade Dreams. Kul att höra. Här är alltså de här. Det här och Turtles 1, det får man ju, det här skriker man ju. Nej, jag förstår Emily. Tråkigt att det bråkar. Det är coolt att när man besegrar fienderna här så släcks elden. Ja, men precis Emily, jag förstår. Dabba. Nej. Varför dog jag därför? Arkadsticker för hemmabruket. Yeah, I hate this stage. I Bloody Candy. It's fucking ridiculous. God damn it. Gartoppet. Jag kan lika gärna använda. Där behöver jag inte vara lika envis. I don't know, like, how you're supposed to walk here.
You make one small mistake. Dead. Yeah, it's stupid. Yeah. Så. Jag visste inte det. Jag visste inte att de var helt os... Ja, okej. Ass! Jag hade ingen aning om att det funkade så. Epic save. Take that, video game. You're not the boss of me. Gillar banan som man kan använda det bra vapnet. Antingen gör banan lättare eller bossen precis. Ja, exakt. De här laserstrålarna, Emily, så kommer... Du kan frysa dem med Flashmans vapen. Det blir en timestopper. Så jag hoppade. Och jag gjorde bort mig. Så det var en laserstråle under mig. Så jag använde Flashstoppen i luften. Och väntade på att landa och dö på laserstrålen. Men tydligen så ramlar man bara rakt igenom laserstrålen. När timestoppen var ute. Den hade ingen hitbox. Men hur... Han här är väl ganska svår. Tjena, tål inte så jävla mycket. Nej, vi måste vinna Hopper-racet. Aj! Okej, han tålde jävligt mycket mindre än vad jag minns. Tjena NoFX, välkommen. Välkommen till Wily Stage number uno. Be din sysko kväll. That's safe, där har vi den. Ah, tack så mycket Linnea. Mega man Linnea. That was a quick affair. Nej, vart har vi stuprännan? Stuprännan. Där har vi den. På högersidan. Alldeles här vid mitt finger. Stuprännan. Som var med i Mega Man 1. That's the pipe that Mule taught us about. Den där slottet jag tatuerat på höger axeln. Ah, nice. Whisper. Vi kör normal. No effects. Men jag klarade av Hitman-hoppen utan item number 2. Det är första gången jag ens har försökt att klara av dem utan item number 2. Let's attack the castle aggressively. Jag tycker det är intressant. Det här är bara en observation under kvällens genomspelning. När vi spelar Newtopia så fick vi frågan hela tiden, är det här typ Zelda eller? Och när vi spelar Mega Man 2 så kommer frågan om igen, är det normal eller difficult? Är det en grej att spela det här spelet på difficult? Det gjorde vi aldrig när jag växte upp. Det fanns inte på kartan. Men det är uppenbarligen en väldigt, väldigt frågad fråga. En öl och drygt tid senare så Mega Man 2 avklarat. Trots ett litet teknikstrul, använder två e-tankar. Lika nyplåd som alla gånger spelas av barnen. Ja, precis. Folk visste inte ens om vad det fanns. På titelskärmen så väljer du normal eller difficult. Idag kanske de flesta gör det. Man kanske vill få mer ut av spelet. Ja, så du valde random, snyggt. Ja, precis. I Japan så är difficult standard svårighetsgraden. Guelmin, finns det easy? Alla fiender, alla bossar framförallt har mycket mer, eller gör mer skada på det och grejer. Tror nog aldrig någon från barndomen körde, nej. Vi måste fylla på item number 3. Tack.
För du sa, ah, det kan ju säkert vara så. Nej. Smäll karamellen, ja. Det klättrar på väggen. Ja, ah, just det stämmer. Vissa fiender beter sig annorlunda. Som de här plåtburkarna. Ja, skalfinerna tappar vatten. Just det, ja. Ja, men snyggt jobbat. Jag har ju nästan tagit alla bossar med bossen också. Nästan. Det var bara Crashman jag vek mig emot. Ja, jag använde ringen vän på Crashman. Alla speedruns är på difficult. Nej, det måste finnas. Nej, det kan inte bara finnas speedruns på difficult. Mega Man. Vad heter hemsidan? Eller de har merchat, va, med. Det finns alltid Mega Man speedrun. Nej, det här är fel. Mega Man leaderboard, så heter den. Classic series, Mega Man 2. Nej, de kör difficult. Jag trodde de skulle ha en underkategori som var normal. Huh. Det är skitvanligt att speedruns har alla möjliga. Men NoFX, man lär sig något nytt varje dag. Man lär sig något nytt varje dag. Det säger jag nästan varje stream. Klicka på 100% så ser du. Ja, ah, fast du ska inte kolla på speedrun.com. Ja, ah, där har du Mega Man leaderboards. Sorry. Vad fan ska jag klicka? Ah, där! Ah, normal. Ja, ah, precis. Det finns 176 100% normal runs. Det finns 25 buster only. Och det finns 263 Mega Man 2 normal zipless. Difficult zipless. Det är fem gånger mer som kör normal zipless än difficult zipless. Any percent normal, 176 runners. Any percent difficult, 89 runners. Ah. Då lärde vi oss inget nytt där. Vi lärde oss att normal är en populärare kategori bland casual runners. Difficult verkar vara snabbare. Okay. Alternativt så är det den som folk spelar. Så, som NoFX säger, det är den populäraste runnen. Så det är den de lägger tid på att bli bra på. Plastskydd till N64-spel. Tradera brukar jag köpa mina på. Ja, precis. Du är smart spelen, ja. Du blir ju garanterat topp 100 i världen om du kör på difficult. Nej, precis som smaken. Så kör en difficult run på Mega Man och lägger in på Mega Man leaderboard så är ni garanterat topp 100 i världen. Och jävlar vad snabbt han dog! Let's beat up. Stoppa timen, Dark Knight.
Är det snabbare för den japanska texten? Ah! Såklart. Text. När man får items och grejer. Ah, men det, nej, jag tänkte faktiskt det. Celsius att hur fan ska det här gå utan bumerangerna? Men det gick tydligen snabbare. 1600 delar skiljer Cool Worlds vid. Hur ser No FX kväll ut, by the way? Hur går det med Super NT:n? Har du mixtrat med den? Någon större? Rimfrostens kompis hade klarat av difficult. Nej, hade inte klarat av difficult. Nej, jag tror din kompis hade. Om din kompis hade velat så hade kompisen gjort det. Garanterat. Vad ska vi fylla på? Jag fyller väl på 2. Jag kommer inte ihåg det. Yeah, I like the simplest category i Bloody Candy. Because you get to see more of the game. I'm not that interested in just seeing the sips. It's cool that people... Oh, we lost all our E-tanks when we game over. I didn't know that. It's very cool to see a well-executed... sip run, of course. But if I watch, say, a GDQ, I'd rather see a sipless. It's just more fun for me as a viewer. Du körde difficult, sista bossen hade jag stora problem med. Ja, jag kan tänka. And that's how I did my first speedrun attempt on Pokemon Red. Because I saw it on GameStop Quick, and I was like, huh? You can beat this game in 2 hours with no glitches? I've only seen meme runs. Oh yeah, we gotta fill up here. Yeah. I'm gonna. And then I did the Pokemon speedruns for a couple of months. 4 months, I think. In 2016, that is. Mera majskolvar. Although I watched CK get the Mega Man 2 20% record and that was pretty high. Yeah, of course. Dåligt mixtrande, dåligt på sånt. Fick en PS5 i veckan. Ah! Gratulerar till PS5-an. Vad blev premiärspelet på den? Brentalfloss, ja. Det har jag lyssnat på alldeles för mycket på jobbet. Nej! Tjenare Stewie, hur står det till? Ja, ah, det var en flash där. Vi ska ju försöka ta de mesta bossar. Jag ska ge... Metal Man här är ju free. 2 skott. Aj. Pam, pam, pam. Always fun to watch glitching speedruns. Feels more legit that way. Glitching and skipping parts. Again, for me to dash and run across the center because. Yeah, good comparison. Good comparison, Bookman. These are almost Storfmus enemies. Almost. I'm not saying it is.
God damn it, storfmus. Fint när man kliver rakt in i Rockman. Ja, vi har varit live sen 4. Faktiskt inte köpa något. Fundera på Village. Tony Hawk hade gratis uppdatering sen riktiga PS5-spelet. Dåligt. Ja, men det förstår jag nu. Fix. Sånt där går alltid upp och ner med tiden. Iconoclast. Ja, men det har jag hört gott om. Kul, Benesis. Vad behöver vi här? Behöver vi någonting av de här? Nej. Nej. Jo. Nej. Nej. Close but no storps igår. Jag älskar den emoten. Där har vi den. Gnomfish. Hey, why do you have rainbow fishes? Oh, global. I haven't seen that one. Pride Salmon. Ja, men det är lite så jag kände med Xboxen också, NoFX. Att, alltså visst, Yakuza Like a Dragon ser fantastiskt ut på den. Men det känns inte så exklusivt. Yeah, I haven't seen Pride Saba before. God damn it. Tjena Undertaker. Välkommen. Ja, jag skulle sova med fiskarna. Yeah. Dead Megan. I wanted to see the fishes once more. I'm pretty sure we'll get to see them. Again. Upp. Upp. All right, yeah, because I get a bunch of pride emotes, but apparently I didn't get the Saba one. Huh. No. Fiskdammen fiskarna. Ah, nice. Hela. Har du redan hunnit kolla ut den? Går det att döda fiskar? Det visste inte jag heller. De är säkert immuna mot, vad heter det? Metal Blade. Och det har man typ alltid equipat. Rospingarna har 30 minuter. Ah, nice mole. Jag spelar inte av laddningstider som är... Ja, det är skönt osmackat. Laddningstiderna i Like a Dragon finns ju inte. Ah, okej. No, I don't have Saba Pride. Everyone is at Mo now. Ja, jag brukar köra bumerangen på den också. Snyggt coolt nästan. Smattertummen. Den är bra. Det är för mycket tv-spel. Oj, det är typ 450 där någonstans. Förra finalen, Markan, tror jag vi var uppe och snurra på 250. När vi spelar Super Mario Land. Så kul att så många hinner ta sig tid idag och kolla på lite Mega Man. Du,
Ja, den där har jag också sett kontrasten. Den är så ful. Nej, det är fällor i det falluckor i dem. Soligaste vårdagen på. It's fine. 3 juni var snitt på 150 000. Visst, alltså här är det en sån här fälla här, eller? Eller är det en Bearstein Brothers grej jag har från barndomen? Det är en fälla här, va? Jag får testa. Använd bubble. Fy fan vad smart du är, Celsius. Ah, jag har aldrig gjort det. Fan vad smart. Och jag har aldrig tänkt på det. Samlar jag dem för jag ska inte använda dem. Första NES-spelet var Russian Attack. Och det var asnice. Det enda, nej, jag aldrig tänkt. Ja, man delar effekten precis som smaken. Åh nej, vad händer? Fan, jag skulle byta ett item och hoppat där. Man delar effekten. Var det att folk trodde att han hade dött eller att han hade suttit inne? Men han har inte det. Men hela världen typ tror det. Ja, folk tror först att han dog i fängelset, så var det. Ja, nej, hela världen, nej, men det, generellt sett så var det folk. Nej, man är för många och för lite. För då måste man dela. Ja, precis. AVG:n har ett avsnitt som handlar om det. Hur många personer har fått välja spel under? Det jag har ingen aning, Whisper. Det kanske Jonsson har satt på redan. Jag kommer inte ihåg om vi har det. För att jag var helt säker på att det var en fälla där. Emil. Men det är bara vad jag minns från barndomen. Så även fast jag var helt säker på det så kanske det inte stämde. Men nu stämde det. Ja, precis, man börjar ifrågasätta minnet. Det var väldigt bra. Aha, Jonsson fixar fram statsen. Ja, jag och Emily spelade genom Village första helgen där, fredag, lördag, söndag. Tillsammans. Så det var nice, det var mycket nice. Är det att alla säger Luke, I am your father, men han säger No, I'm your father. Ja, precis. Ja, ni säger exakt samma sak där. Ja, vad fan, sluta spamma i chatten om Darth Vader nu, alltså. Ska vi time out här, er?
Kan vi få en fjärde? Nej, nu är det moment förbi. Här är också en intressant grej. Luke är min syster. När vi var små så var jag alltid tvungen, eller vi var alltid tvungna att dö i det här rummet. Alltså jag vet att hur många som helst ska relatera till det här. Men vi besegrade, vi sköt bort alla väggar. Dog med mening, fyllde på C och körde tillbaka. Paustricket, det visste inte man kunde göra i det här spelet ens. Eller ja, när skotten går igenom det, ja. För nu ska vi se, man ska ju sätta en... Den där behöver vi inte ta bort, nej. Jag ser, om vi gör så där. För vi måste... Ah, nej. Den måste vi ta bort. Den måste vi ta bort. Men sen kan man placera den... Är det där man ska placera den? Nej. Nej, nu har jag för lite C för att klara av det här. Så nu måste jag dö. Ja, för man kan göra så här, va? Slusk. Då tar man ingen skada, nej, precis. Run, ja, precis. Run, you fools. Man säger fly, fools. Ryckte på den här banan var man tvungen att dö. Jag ville bara, jag var ändå död där, Celsius, jag ville bara kolla. Hello, men det säger han aldrig. Jaha. Jäklar vad man kastar tillbaka här då. Jag gillar Mega Man 11. Absolut. Ett bra spel. Jag får med att det fanns någon enstaka bullshit moment och sådär, men... Vilket Mega Man spelar inte det? Nej. Kodrasten. Failed mode. Hela tiden säger jag älskar Game of Color. Men det gör han aldrig. Alirot har ju fått för sig det. Nej, jag kunde ju hoppat ner där igen. Jag sköt åt sidan och därför tog jag tag i stegen. I panic. Life was like a box of chocolate. Tre gånger! Jag gjorde nog nästan igen där. Ja, det är skönt. Skönt att ni får se en slow run på Mega Man. Tror vi går att spela Mass Effect med Nina. Installera nu, 90 goa gigabyte. Distrahera streamen. Ja, hur många spel har valt? Det enda man kan säga på det är ju nice. Haha, är det husmackan? Haha, snyggt Jonsson. Alltså, vänta nu. Vad händer här? Finns det något IT? Ja, ah, just det. Kerstin ska spela massa Mass Effect. Just det, jag måste ju ha, vad heter det? C. Där har vi.
Jag tog ledigt imorgon. Jag skulle jobba, men jag tog ledigt. Good luck alla workers, säger Linnea. Ah, vänta nu. Okej. Jag glömde bort att de där respawnade. Jag fick faktiskt för mig att de var borta, men det är väggarna som är borta, ja. Jaha, har jag så det räcker? Ja, då måste jag hoppa upp sådär. Da. Och ändå sändes eftermiddag i P3. Jag kräver inte mycket mer i livet. Yeah, that boss is stupid. I've never done it in one attempt. Never ever. It's probably super easy, but I haven't done it. Oh yeah. Ah! Det är så skönt att man får HP tillbaka här, för det fick man ju inte med Mega Man 1. Boss rushen. När jag var liten tyckte den var väldigt cool. Det är Burk och Sluska fan i varandras yin och yang där. Nu får de ojaga Basil, måste inte svänga med Watson, lycka till med Megamannen, jajamensan. Virus, tack så mycket. Inte så jättemycket kvar här nu. Vi är ju klara till ganska exakt 9, skulle jag vilja påstå. Upp. Stockman, Fläktman, Grillman, spelar ni här. Talar om för oss vad de heter på svenska. Det här minns jag när jag var liten. Det var så, av någon anledning tyckte jag det var så skönt att man inte behövde ha hans taggar i taket här. Men använder man typ Metal Blade så... Hopp! Ja, tack så jättemycket Virus. Nej, det är streamen, Jada Bacon. Så fort det blinkar så hinner min capture card. Inte mer för att det är inställt på fel uppdateringsfrekvens eller någonting, Jedi Bacon. Jättevanligt problem. Eller fenomen är väl rättare sagt. Inte problem. Bubblehead. Bubbelledare. Bumerangman. Frogman. Och här kommer han. Nemesisen. Yxman, blomman är bäst, ja. Tjena, jättearge. Jajamän, du hann in i slutet. Australia man. It's called a Game Boy, the personal game console. Ah, välkommen till streamen. Tack för att du följer. Så, man. Välkomna till creditskärmen. Klockan är 21:00 lokal tid och vi klarar på utsatt tid.
Utetemperaturen 15 grader soligt. Vi som har spelat med det här från gamingen önskar er fortsatt trevlig kväll. Snyggt rimplåstad. Metal Gear, man. Knivis, yxis. Ja, ah, Corby är superduktig på Mega Man 1 och Mega Man 2. Och andra spel också såklart. Men... Det är ju... Hon har spelat mycket Mega Man 2 senaste tiden. Ah, det är sista spelet nu, Simon. Sista spelet i nästa listan. Sista Gameboy-spelet. Så kom till Norden. Klarade vi av vid 18.00. Men vi har ju Mega Man kvar här i topp 100-listan, Simon. Hoppis. Glänsman. Kan man se BB-8? Jaha, det hade jag. Get that duct away. Duct away, we. Där kom den befriande rapen. Hej, Mike Mu! Tack så jättemycket, Mike Mu, för Gift Sub, Community Sub, Hager Knäckebröd, HBN, Max VV, Blava Dozer Ricky Six, Best One, GGWeb, Teku. Ja, precis, Simon. 2,5 år för NES-spelen och... 158 Gameboy-spel. Så 258 spel på 2,5 år. Vi väntar med att gå in här till Wily efter den här. Men tack så jättemycket, Mike, nu. Tusen tack för gift-subsen. Tack så jättemycket, säger Rickard. Right, nu är det slutboss-fighten. Jag tror aldrig jag tagit slutbossen utan bubblan. Ja, ah, det är ascoolt att det inte är någon musik här. Ostmackan. Hahaha, hajpar med bits ostmackan. Går det? Det kanske inte går utan bubblan. Är han immun mot Buster? Alltid sagt blod. Jag har sett syra. Det är alltid syra här. Sylt. Someone has jammed the radar. Ja, vi testar att skjuta med basten. Så ser vi vad som händer. Kommer vi ta han på första försöket? Rostig syra. Ja, precis. Why not? Man måste bubbla, annars behöver jag inte prova ens. Vatten, vatten, bara vanligt vatten. Har det gått, heter Harriet? Kul att du han kollar förbi. Vi har lite bitterworks. Där har vi. Ostmackans hype. Oh! Boss, hi. Bobby, when I say hero, some weird Game Boy freak. Kör vi. Uff. Parapaparap. Parapaparap. Nej, inte bra start. Just det, man kan ju skjuta flera bubblor på honom. För fan, jag kommer dö. Jag kommer dö! Nej! Nej! Dr. Wiley! Nej, jag har inte använt någon e-tank! Pictures taken instantaneously! Emily kommer in och fotar. Ah, där har vi det! 100 NES-spel.
Det kanske inte låter så jätteotroligt, men det var fantastiskt kul. Det var fantastiskt kul. Emily ska fota här. Ja, där har vi den. Might Mood, tack så jättemycket. Nu får jag få slängkjussar av Emily här. Might Mood, tack så jättemycket för ytterligare 10 gift subs. Stone, Usma, Chasini, Smasher, Darky, Bolish, Jake, Tanaka, Tommy och Kellogg's. Vad hände där? Weird Wolf blev uggleknuffare. Skål för tusan! Vi har klart av 304 Gameboy-spel. Men på något sätt känns de här 100 NES-spelen lite mäktigare. För vi gjorde det tillsammans. Och tack alla som var med och röstade fram den här listan. 63 personer tog sig tiden att skriva. Självklart förstår jag om någon inte hann att göra listan. Och ni har ju kollat och stöttat och tjoat och kimmat. Skål Ingvars. Den här har stått nu. Det känns lite tomt nu. Nej, det här är början på nästa, Emily. Vi kommer fortsätta spela NES också, självklart. Men det var skönt att ha Mega Man som sista där. Välkommen till streamen. Nu kommer alertsen här i realtid också. Eller vad säger jag, eftersläppning. Kan jag se. Jonsson, tusen tack för 100 bits. 100 tack för 100 bits. 100 NES-spel, 100 bits. Kellogg's 250 bits. Tack så jättemycket. Celsius var chattdraken där också. Var är Quirk? Han är på semester, Weird Wolf. Han kommer tillbaka. Han är på semester. Au. Du får kolla på vobben. Vem var det? Weird Wolf, tack för 81 bits. Han ska fan inte vara på semester nu. Yeah, Tipex, tusen tack för 100 bits. Presented by Capcom USA. Nej, det är ingen musik här. Ja, då måste vi resetta spel. Ah, där. Nej, vi måste stoppa timern. God damn it. Celsius, jättetack för 1500 bits. Tack så jättemycket. Zelda! Arcade Dreams, tack så jättemycket för 500 bits. Jag landade för utsatt tid. Stackars Celsius. Dålig tillfälle att bli chattrak i. Hey, Gibblad Candy, thank you so much for the 100 bits. Thanks Grusove, Smasher, thanks for the 50 bits. Varför pratar jag engelska för? Kellogg, tack för 55 bits. Jedi Bacon, 20 spänn, tack så jättemycket. Och Ricka, tack för fyra bitar. Mina sista fyra. Nu måste vi kolla vilka som var med här och sa GG. På det sista Project NES. Topp 100 spelet. Vi kommer fortsätta spela NES-spel. Listan här uppe. Listan där uppe. Kommer precis som Gameboy-listan inte ha något tak, utan det kommer stå Beaten Games. Vi har massa Gameboy-spel, eller NES-spel kvar att spela också. Så det är absolut inte det sista. Kassettband! What the fuck? Där har vi kassettband, 500 bits. Kom den nu? Aha, den har inte kommit än på streamen. Jag är så förvirrad. Den kom därefter, ja. Jedi Bacon, 20 spänn.
204% completed. Ja, precis. Så där får det bli. Där hade vi Rickards. 4 bitar. Tråkigt att det inte var någon rolig creditskärm här, men det är ändå hype musik här. Mm. Goelmin, tack för bitarna. Barararada. Belysi. Tack för 100 bits. Jag tänkte gå på GG snacket här strax. Och där hade vi kassettbands 500. Tack kassettband. Den ölen sänkte man snabbt. Det är ganska varmt. Hej Kåtrösten. Tack så jättemycket. 100 spel, 100 spänn. Tack Kåtrösten. Och Sluskefan kommer in med 70 bits. Vill du förklara vad du har vunnit någonting? Snacka storfmus. Jag har vunnit en storfmus helt enkelt. En storfmus. Och vad är då en storfmus? Ja, det är en stor fladdermus. Ja, stor fladdermus. Celsius, tack så mycket för GG. Sluska fan, tack för GG. Troddmusik, tack för GG. Gigaweb, tack för GG. Kim Apa, tack för GG. Spelnia, tack för GG. Cordova, tack för GG. Burkman, tack för GG. Minger, tack så mycket för GG. Retro and Comic Dude, tack för GG. Tidian, tack för GG. Siba Erik, tack för GG. Pixels of the North, tack för GG. Gruso, tack så mycket för GG. Golle, tack för GG. Rospigen, tack för GG. Vonelipton, tack så mycket för GG. Ingvars, tack för GG. Ibrother Candy, thank you for that GG. Smasher, tack så mycket. Goal. Ursäkta. Kassettband, tack för GG. Rickard Firebrand, tack så mycket för GG. Belysning, tack så mycket för GG. Stevie, tack för GG. Oh, mycket kolsyra. Askan, tack för GG. Kotten is back, tack för GG. Gekos, tack så mycket för GG. Skinnfader, tack så mycket. Snotcrow, tack för GG. Mogovic, tack för GG. Simbo, tack för GG. Guelming, tack för GG. Tippex, tack för GG. Kaskelund, står det. Tack för GG. Ostmackan, tack så mycket för GG. Al Greenery, tack för GG. Mule, thank you for the GG. Quid, tack för GG. Jonsson, tack så mycket för GG. Robello, tack för GG. Werewolf, tack för GG. Arcade Dreams, tack så mycket för GG. Johan V, tack för GG. Kystad, tack så jättemycket för GG. Smasher, tack för GG. Spelinia igen, tack för GG. Akame, tack för GG. Tyrolor, tack för GG. Celsius, tack för GG. Traxan, tack för GG. Whisper, tack för GG. Mephisto, tack för GG. Jedi Bacon, tack för GG. Lirod, tack för GG. Kaiser, tack för GG. Tommy Knäcker Smirnoff Eisen, tack för GG. Linus, tack för GG. Seringo, tack för GG. Weirdwolf, uggleknuffare återigen, tack för GG. Rickard skriver, så episkt, tack för att man har fått med på den här listan. Tack Rickard för att du med och gjorde listan. Inga konstigheter. Tack Arcade Dreams, snyggt jobbat. Apan, tack för GG. Vi streamar många år till, det tror jag absolut, Kajsiak. Vi har många spelkår att spela. Burkman, tack så jättemycket. 2 ytterligare avklarade projekt. Önskar jag hade ditt tålamod. Ja, men tack för dig Burkman, så spelar vi den här, vad heter det, Dragon's Lair också, så vi kompletterar varandra. Beerman, tack för GG. Malin, tack för GG. Cordova, tack så mycket för grattis. Emily, tack för GG. Snygg Bailey emote där, förstod jag att det var. Resnohead, tack för GG. Tack så mycket Skinnfader, skål på dig. Vincent, tack för GG. Perfekt avslutning i den fighten. Ja, det var nära på att jag torskade där mot Wiley alltså, men jag vill inte ge tankar. Micke språkar fram Smirnoff Eisen också, tack för GG. Koltrasten, tack för GG. Pixels of the North, tack för GG. Bra jobbat chatten och hyra med en skrivsluska. Tack så mycket Spyware för GG. Spelen är där igen, tack för GG. Rimfrosten, tack för GG. Tack för alla bits, tack för gift subs, tack för subs, tack för donationer ikväll. Hellan, tack för GG. Nu ska vi se vad ni har med skrivit. Ja, tack så mycket Hedariet, tack för gratulationerna. Ja, ah, kul Tommy. Hero inspirerat oss att köpa spel som vi inte har testat förut. Jättekul att höra Tommy. Vill du ha någon mer? Ja, det stod en öl till där. En avlång burk, Emily. Du kan hämta den också. Det är så varmt här. Den där ölen, det gick så snabbt.
Vi kan lika gärna hoppa hit. Vi behöver inte se det här Mega Man 2. Vi sänker lite här. Eller vi gör så här.